Det här är Vakna med The Voice. The Voice. Jättekul att du är här. Ja, så jättekul att vara här. Fan, vad tidigt alltså. Hemskt vidrigt. Och ändå körde du det här programmet. Hoppade in någon gång i veckan förr. Innan jag fick barn. Ja. Då är ju allt nu har möjligt. Du fått barn, så att nu kan du sova ut på morgnarna, eller? Nej, då är allt omöjligt. Nej, men nej, nu när jag har barn så är jag ju igång som en sån här Duracell-kanin från morgon till kväll. Så när jag väl däckar så är det väldigt viktigt att få sova till klockan 8. Följer ni samma cykel, du och Ringo? Ja, så mer eller mindre. Han går och lägger sig 8. Jag försöker att lägga mig mellan 10 och 11. Det blir oftast mellan 11 och 12. Ja. Men 8 timmar måste jag ha. Alltså. Så då går vi upp tillsammans 8. Ja, men det är bra. Det låter bra. Sover han till 8? Alltid. 8. Nej, men vad är det här? Anna Wahlgren. Anna Wahlgren, hon har varit i blåsväder. Du, vi snackade... Det har väl inte, det är väl hennes dotter som... Ja, men hon har hängt ut sin mor i en bok. Men det ska vi inte prata om nu. Vi pratade igår om sjuka dieter. Ja, jag hörde det. Jag tänkte bara kolla några med dig här, om du tror att någon av de här funkar eller inte. Sen ska du få berätta om vad du tror på riktigt funkar. Det var någon som hette, som kommer tydligen från Hollywood, näsduksdieten. Man äter så här Kleenex-näsdukar för att känna sig mätt. Man äter själva näsdukar? Ja, de här pappers. Tunna... Som man drar ur en liksom avlång fyrkantig låda. De här lite tunna. Ja, man rengör sig själv med. Man blöter väl upp dem lite. Det var inte de som smakar citron tydligen. Det var mycket viktigt. Sådana utan smak var det. Det var viktigt. Ja, torra. Alltså. Torra. Men hur sjutton sväljer man? De måste ju fastna i halsen. Ja, man får väl blöta upp dem i munnen först. Liksom. Ja, fy, runt och... det är faktiskt, alltså, grejen är att jag har ju mer eller mindre bantat i hela mitt vuxna liv. Jag aldrig hört om det här, och jag trodde att jag hade hört om alla dieter. Ja, den är ganska ny och det är Hollywood-thingen nu. Popcorn-dieten då? Jag kommer för fan från Hollywood. Ja, jag vet. Du borde ju ha sett folk checka såna här papper. Nu kommer du tillbaka till Hollywood från Stockholm och säger this is the new shit. Ja, exakt. Popcorn-dieten, bara popcorn. Madonna är ju väldigt känd för att alltid ha kört på den där dieten, så att uppenbarligen funkar det. Men alltså, jag tror absolut att den funkar. Men det är dock utan salt, så det smakar skit. Och så blir man dålig i magen. Varför får man inte äta salt? Du blir inte fet av salt. Nej, det stod i den här dieten igår, men okej, då kan vi köra med salt. Tuggdieten, man tuggar maten 32 gånger, sen spottar man ut den. Så har du fått i lite så här, det har runnit ner lite tomatsås. Klart att det funkar. Ja, du får ju smak då också, du får ju smak av mat i munnen, men du slipper få det runt omkring. Du får inte i dig någon näring, det är klart att du blir smal. Har du testat den? Nej, men absolut inte. Men den här tror jag du har testat, bara banan och vin. Nej. Inte? Nej, fast jag gillar ju bananer så det, och vin också för den delen. Så det hade, jag har inte hört om det. A match made in heaven. Hade jag varit 15 och kommit hit och du hade sagt, så hade jag gått hem och börjat köra på bananer och vin förmodligen. För det låter jävligt gott. Men... Framförallt om man mixar innan. I en mixer. En smoothie på rödvin och banan. Det värsta är att det är säkert ganska gott. Live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice. Stockholms bästa hits non-stop.